köttpirog med korv blir det till. Va? Ja. Näille pojille niin tota lihapiirakka niin tota makkaralla. Ny dag, vi ska kolla vad man kan göra i Tammerfors på fritiden. Det kommer vara spelade dagar. Både spelare och supportrar måste ha någonting att göra. Jag tänker att bästa sättet för mig att ta reda på det är ju att låta Tammerforsborna bestämma själva. Vi ska börja med Rosa. Och jag har spelat mot din pappa, det vet du. I HV71 eller i Brynäs, eller i Bår. Båda säkert. Jag vill att du ska börja och skicka mig någonstans. Gärna något kul ställe. Vad ska jag börja med? Ja, du ska absolut gå och basta och äta i restaurang Kuma. Okej. Okay. Äta, basta, restaurang Kuma. Ja. Då gör vi det. Tammerfors är ju bastuhuvudstaden i världen. Så att det, man kunde gissa att man skulle få ett sånt tips. Men det här, man ska väl tydligen bada här framför restauranggästerna. Jag hoppas inte det är näck. Eller ja, för mig gör det, men det är värre för dem. Ja, det är galet varmt. Jag har suttit här kanske 10 minuter, men så nu är man rätt sugen på bada. De säger att det här är vatten som rinner från en jävla isbelagd sjö, så jag förväntar mig inget Miami-väder, eller Miami-värme i vattnet. Så. Ja, kameragubbarna, de pallar inte trycket, sen har de kläder på oss också, men jag sitter här själv i den här bastun. Jag vet inte hur varmt det är. Det är jävligt varmt alltså. Men sen ska man ju tydligen ut där ute. Jag vet inte om ni ser så bra. Och basta där framför alla matgästerna. Och det är inte mer än 10 grader i den här floden, kan jag säga. Det är lite coola grejer så här. En av de längsta sån här jag har sett. Sån här... Fan vad varmt allting är. Ja, nu. Och så gör man så där. Ah, nu kommer lite folk här, så nu måste jag stänga av. De tror att jag är... Det var lite tveksam i början. Det var rätt... Det ser skönt ut, men det är jäkligt kallt i det vattnet. Basta och bada är helt underbart. Man har gjort det förut, men framför en hel restaurang så att och käkar är lite annorlunda. Men det är... Och att man är i Finland, man vill inte visa sig svag. Tycker jag lyckas bra med det. Gittos. Ja, bastu, iskallt bad, grymt käk. Allt på samma ställe. Det här tror jag kommer vara bra för grabbarna en ledig dag. 5 av 5. Ta hit grabbarna, grabben. Excuse me. I'm here in Tampere for one day. What should I do? You should have a donuts. You go up hill to the Pyrikki. Pyrikki? Yeah. Okej, okay. En donut på Pyrikki. Gör vi det? Ja, nu har vi kommit till det här donutställan han snackade om nere på byn, men han glömde ju säga att det var uppe på ett berg och ett stort jävla torn. Jag vet inte vart de gör själva donuts och varför man väljer att göra donuts i torn på ett berg, men vi går in. Alltså det är sjukt, jag vet inte om man kan se det, det är alltså 50-60 bilar i stor jävla kö för att komma upp till det här berget. Det är stridström, det är kö, världens tryck. Så när man kommer in så finns det bara en sort att välja, det är de här. Alltså random, eller vanlig munk. Ta med grabbarna hit, Ragge. Ta en kaffe, en donut och... Pynikin, munkia villa. Grymt.
Munkar på berget. 3 av 5. Vill du passa på att bränna av lite kalorier också när man tryckte i en munk? Då kan du knalla upp i det här tornet och ha den här utsikten. Zipline, rakt ner till ishallen. Det är Lettland, det är Tropical Twist, det är liksom twist and turns hela vägen vad gäller Lettland. Det är små, ättriga, finurliga spelare som kommer röra sig med tropiskt oväder över hela zon. Och det kommer vara svårt att stoppa. Mm. Men det finns ett. De kommer ju såklart hamna i hörnorna. Ibland blir de många och ganska tajt i hörnorna. Enkelt sätt. Back ut. Sätt fast. Gärna över sargen sådär. Excuse me, can I ask you a question? Yes. I'm in Tammerfors for one day. Yeah. What should I do? I'm letting the Tammerfors people decide what I do. I don't know, maybe grab a coffee from Tammelatori. Tammelatori. För vi drar ta en kaffe på Tammelatori. Ja, oh, Tammelantri. Det är något torg påminner mig om Farsa centrum. Ska bara hitta en kaffe här också, alltid typ stängt. Där. Så har du lite Lilian Grilli. Fina korvskylten. Vi åker och testar olika grejer i Tammerfors man ska göra. Okay. Då fick vi tips om att åka hit och ta en kaffe. Ja, den är bästa grill här. Är det? Det är det. Ska man ta en sån här meny egentligen? Vad som helst. Aha. Allt är bra. Allt är bra här. Du har ingen tips? Ingen tips. Många tips. Om du skulle rekommendera det bästa? Vänta lite. Det är bra tryck här, precis som ett donutställe. Det är jävligt tryck. Många som vill beställa. Vad vill du ha? Nej, du får bestämma vad som är det bästa de har. Okej. Jag är mycket, de är mycket stora. Det är lite annat, men mer än kaffe här. Vi har kommit till Tammerfors bästa grill. Köttpiråg med korv blir det till. Va? Ja. Näille pojille ni tota, lihapiirakka ni tota makkaralla. Ja sitten tota, joku speciali hamburilainen. Tittar du mycket på hockey? Ja, absolut. Kaffe eller någonting. Ja, en kaffe till. Det är inte ofta man dricker kaffe till mat, men jag kaffe kör. Kommer till mat. Ja, alltid. Ja, men det är gott att kunna svalka sig med en varm kaffe efter en läskande. Åh, kanon. Tackar. Åh, herregud. Alltså det är en farlig korv mosad i en hel jävla Skogaholmslimpa. Gurkmajo, vanlig korvlök, grön grej. Bostongurka. Här kommer en grej till. Jag kan ta båda och titta. Åh jävlar. Det är inga små grejer beställer. Han såg så jävla hungrig ut. Han var god ju. Riktigt det god. Bra. Ja. Det borde vara. Mycket bra. Vad är det där? En hamburgerkorv? Ja, det är köttpiråg med biff och korv. Och korv också. Jaha, det här är en köttpiråg det här eller? Ja. Jaha, det är köttpiråg. Ja, oh, där är köttbärs också. Den såg man inte komma. Mm. Oj, den här är god. Den här var riktigt bra. Ja, det här är för mycket. Jag kan inte tycka med båda de här. Så, ni i produktionen får faktiskt ta början. Jag jobbar på köttpiråg med falukorv och gurkmajon.
Det är nu jag är glad att jag valde kaffe till. Du lurar mig, du tog en cola. Ja. Mika, du får bestämma. Du får skicka mig var du vill i hela Tammerfors och göra någonting. Var ska jag åka? Du är så här, Mika. Jag åker till huvudgatan, jag går in på en bar och vad ska jag dricka? Koskenkorva. Koskenkorva? Ja. En koskenkorva? En snaps. En snaps? Oh, fy fan, jag hatar snaps. Ja, men det är du som bestämmer. Jag ska bara kriga med den här. Det är godaste kvar, som ni ser. Tammelantry, ta en kaffe här. 3+. Mika, 5+. Nu, huvudgatan. Alltid! Filma det! Why is everybody wearing those pants? Because we are like students. Do they have Koskenkorva here? Shots? Yeah, of course. And Salmari. Can we come in here? Yes. Alltså huvudgatan ligger där borta. Så det här gills ju om jag tar en liten drink här, som Mika ville. För att vi fastnade lite för den här spårvagnen som står mitt i, och sen är det ett jävla liv här. Det verkar vara någon studentgrej. Okej, Jallowina. Okej, Mika, sorry, det blir Jallowina istället. De hade inte Koskenkorva, men det är... Ain't it good? Delicious. Really good. Riktigt. Fan. Garpen, gå inte hit med grabbarna, det kan jag säga. Det försöker förgifta dem. So you I ask you, what should I do next? Periscope terrace. So it's that way or? Jag utförde Mikas uppdrag här, fick lite nya tips från grabbarna som var här. Så nu drar vi till Periscope Ravintola. Tack för tipset, gubbar. Periscope-terrassen, helt perfekt att fira en vinst för supporterna. 4-0 mot Finland kanske, why not? Och vill man göra min dag så är det ju... Jag kommer lägga ut lite karta här så ni kan se. Det är att börja då med en liten bastulunch. Upp och ta en donut i tornet, raka spåren ner till det där torget, träffa Mika som kommer hänga där, käka roadkill i köttfärspaj. Därifrån till spårvagnen, ta något litet, alldeles litet, och sen sticker man upp hit till Periscope. Hyfsad dag i Tammerfors, skulle jag säga. Fem av fem. Hej Ragge, det här är min avslutande rapport. För att grabbarna ska få en autentisk tammerforsk upplevelse under sina lediga dagar så ska de låta lokalbefolkningen bestämma. Då blir det basturestaurang, donuts på berg, gigantiska kötträtter och fest på takterrasser. Precis som du ville ha det. Hoppas du är nöjd med vad jag scoutat fram. Det är i alla fall jag. Det har varit grymt roligt att få hänga en vecka i Finland. Jag har fått uppleva många nya spännande saker. Hör av dig nästa gång du behöver min hjälp. Jag är alltid redo. Och Ragge, du vet var du ska skicka kepsen.